Så slarvar Göteborg, kan komma en snabb kontring från AIK. Det är bra friläge, ingen offside, kan det bli 1-0? Det gör det också, 1-0 till AIK. Det får man ju säga med tanke på hur spelet har varit här i inledningen, så kändes det lite otippat. Och jag tror att Göteborg också tagna på sängen när bortalaget genom snyggt behärskat och av Juliette Kempi gör 1-0. Attackeras, men det kom ju Mellis. Mellis lämnar in den vidare till Linden och Mellis igen framför målet. Så lyfter hon den och den lyfter i mål! Snyggt av Maron Mellis som i den 30:e minuten kvitterar AIKs ledning och det är numera 1-1 på Valhalla. Väldigt kyligt, väldigt snyggt och Gynning är inte så lång så hon klarar av att ta den bollen, utan det är då Mario Mellis 8:e fullträff för den här säsongen som innebär 1-1 efter 31 minuters spel på Valhalla. Jag tror det är Mellis som på Ronaldo-vis stegar baklänges här. Och vi vet ju att de har en bra högerfot. Det kommer där i bra sådan. Och det tar i ribban och bollen går till sist in i mål. Och det är mål igen för Göteborg. Det är 2-1 numera på Valhalla IP. Och vi ser den här frisparken igen. Det är Mellis som tar hand om den. Den lyfter den ganska högt. Gynning får inte riktigt tag på den och sen är det, jag ser faktiskt inte vem det är i Göteborg som är sist på den bollen, men att det är mål råder det ingen tvekan om. Och snabbt där och tar den och rullar den vidare. Nu kommer en snabb omställning där inte Göteborg spelaren med, inte sist, så sätter ju Sara Linden igång. En fin boll, en fin djupledsboll. Kan komma ett nytt läge för Göteborg. Och det gör de också. Och gör mål. Vilket är 3-1 till Göteborg. Och AIK-försvaret rullas upp ordentligt. Och här börjar målen att trilla in för Göteborg. Därefter inte så bra, men kan komma till läge här. Mellis ute till höger finns ju Engman. Mellis håller in. Kommer Engman just nu. En fin passning och bollen går in i mål! Och det är då 4-1 till Göteborg. Och det är ju den nyinkomna nummer 7 som på passning av Mellis gör 4-1. Och det är ju Adelina Engman som kom in i den 67:e minuten och gör då 4-1 till Göteborg.